Ser du i spegeln? Du är vacker. Kanske är du vackrare nu än på vår tid. Men du har förändrats. Jag vill du ska säga att du har förändrats. Dina ögon kastar numera snabba, kalkylerande sidoblickar. Förr såg du rakt fram, öppet, utan att maskera dig. Din mun har fått ett litet drag av missnöje och hunger. Förr var den bara mjuk. Din hy är numera blek. Du sminkar dig. Den fina, breda pannan har fått fyra rispor ovanför vardera ögonbrynet. Nej, det kan du inte se det här ljuset. Men det syns i skarpt dagsljus. Vet du var de där risporna kommer ifrån? Nej. Det är likgiltigheten, Marie. Och den här fina linjen från öra till hakspetsen. Den är inte så självklar längre. Där sitter bekvämligheten och lättjan. Och ser du här vid näsroten? Varför hånler du så ofta, Marie? Kan du se det? Du hånler för ofta. Ser du, Marie? Och under ögonen, de vassa, nästan omärkliga rynkorna av leda och otålighet. Kan du verkligen se allt det där i mitt ansikte? Nej, men jag känner det när du kysser mig. Jag tror du driver med mig. Jag vet var du ser det. Så, vad skulle det vara? Du ser det i dig själv. Därför att vi är så lika, du och jag. Du menar själviskheten, kylan, likgiltigheten. Dina resonemang har nästan alltid tråkat ut mig. Finns det inga förmildrande omständigheter när det gäller sådana som du och jag? Jag har inte behov av någon.